återanvända det. Ja, men du. Kolla muppen. Vad har du för broms på egentligen? Jag försöker. Men hur känns den? För den tar ju lina hela tiden. Ja, det känns inte så stor. Oj, det är tian, va? Ja, vi gör så här. Vi får lägga ner den så länge. Ska jag hjälpa dig? Ja, det är en femma, sexa i alla fall. Såg du huvudet eller? Jag bara såg något brutalt. 102 cm lång, 6,5 kilo. Det är årets största fisk, får man väl lov att säga. För mig i alla fall. Supertrevlig. Kunde varit större. Nu är det bara fortsätta. Och tacka damen, ska du få gå tillbaka där också. Så mycket för att använda avklockningsmatta liksom. Åh, den ville tillbaka. Nice. Super nice. Gött. Åh. Ja, men gött. Skön fight ändå. Det var inte bara vi var inne där. Nej, åh gött. Ska jag krama dig?